uthyrning. Den här soffan är min, men den kan bli din. Faktiskt, för en billig peng, så bara betta något och ja, få den. Den är skön, den är bra, den är stor och härlig. Jag har gillat den, men jag är lite trött på den nu, så du kan få den.